Expertgruppen för biståndsanalys presenterar utvärderingen Effects of Swedish and International Democracy Aid. Hej, jag heter Lisa Hjelm och jag jobbar på Expertgruppen för biståndsanalys. Där vi har tagit fram en rapport som handlar om vilka effekter demokratibistånd har. Att främja demokrati är ett stort och viktigt område för det svenska utvecklingssamarbetet. Sverige är ett av de länder som ger den största delen av sin biståndsbudget till just insatser som har till syfte att främja demokratin. Men det har varit omtvistat om den typen av insatser faktiskt ger något resultat. Rapporten är skriven av en grupp forskare från FN:s forskningscenter för utvecklingsekonomi i Helsingfors, Uniwider. De undersöker biståndets påverkan på länders demokratinivå och hur biståndet skulle kunna fungera bättre. Studien bygger på en systematisk genomgång av all den litteratur som finns inom området. Den innehåller också en kvantitativ analys som baseras på data om bistånd och demokrati i 148 länder under en dryg 20-årsperiod, mellan åren 1995 och 2018. För att säkerställa att det faktiskt är effekter av biståndsinsatser som resultaten visar, så använder de sig av ett flertal avancerade econometriska metoder. Jag ska nu lyfta fram tre huvudresultat från rapporten. För det första så visar rapporten att demokratibistånd har en liten men positiv påverkan på demokratin i samarbetsländer. Det finns inget som tyder på att biståndet skulle bidra till en negativ effekt på demokratiutvecklingen på en övergripande nivå. Det är en viktig slutsats eftersom demokratistödets effekter som sagt har varit omdebatterade. Den här studien visar oss att sammantaget har biståndet en positiv påverkan på demokratin i världen, även om resultaten självklart varierar mellan länder. För det andra så visar resultatet från rapporten att effekterna visar sig vara starkare när det gäller bistånd som specifikt inriktar sig på demokratins kärnområden. Som stöd till civilsamhället, fria och rättvisa val, fri media och mänskliga rättigheter. Detta jämfört med utvecklingsbistånd i bredare bemärkelse. Den tredje slutsatsen är att demokratibistånd är mer effektivt i att främja demokratisk utveckling än att stoppa en tillbakagång. Författarna resonerar där att bidraget från biståndet kan antas vara mycket litet i förhållande till den makt och de resurser som stödjer regimerna i en demokratisk tillbakagång. Och därmed kan göra större skillnad i länder där det sker en demokratisk utveckling. Mer information kring de här resultaten och en grundlig genomgång av hur författarna har gått tillväga finns i rapporten. Den kan ni ladda ner på EBAs hemsida, eba.se. Där kan ni även se ett webbseminarium som vi hade för den här rapporten, med en längre presentation av rapporten och diskussion med representanter från Sida och UD. Där går det även att ladda ner en kort sammanfattning. Tack för att ni har tittat! Expertgruppen för biståndsanalys, EBA, är en statlig kommitté som analyserar och utvärderar Sveriges internationella bistånd. Mail ud.eba@gov.se, Twitter @eba_committee. Lyssna gärna på EBA-podden, en podcast om bistånd.